amerikanskt pass. Räknas därför som europé eftersom hon har irländskt pass också. Och så Sandra Karsten då, finskan, glömde jag nämna, nummer 8. Ja, matchen börjar med att hon har poängt, får gå till straffkastlinjen och skjuta 2. Lite klena straffkastprocent för de här två lagen hittills i serien. 74 för högs på det är ju lite i underkant. Vätterbygden har faktiskt svaga 63. Men där var inga problem för kanadenskan. Hon hade en väldigt fin college-karriär, fast då i Kanada, inte i USA som de flesta var. Maura Fitzpatrick med bollen för Sparks. Så Coleman, får vi se om hon kan göra poängen för första kontakt. Det är precis vad hon behövde. Snabb spelvändning av Högsbo, Noak som fallad. 2. Straffkast i det. Ja, det var väl kanske bra det där för Coleman som har haft lite besvärligt sen sin ankomst från Sverige. Hon har sett väldigt stressad ut och nej, naturligtvis känns rycket av att hon behöver prestera. Vi får se om det kommer en liten lossning nu. Hon har varit väldigt bra på träning, säger coach Patel i Vätterbygden. Joaksson, nyförvärvet från EOS. Den har spelat de senaste säsongerna. Vätter också båda. Vätter leder 4-2. Kersten får chansen att skjuta en trea. Byggen sätter upp en zonpress och sådär. De har lyckats erövra bollen, men Högsbos pressbreaker när man har Heider i mitten löste upp det hela genom att det blev en fall på Fitzpatrick helt enkelt. Vi har Vätterbygden i zon. 2-3 zon såg det ut som. Överraskade möjligen högt på en liten turnover där. Slarvigt spel. Vad ska vi skjuta? Vi har tillbaka till Heider. Ja, de har tillbaka i Malmö-försvaret i Vätterbygden. Heider med bollen inside. Så den här gången Perry får tag på den. Perry som inte har levererat riktigt som förra säsongen. Men det lär komma. Noak som missar. Perry tar returen. Vill ha foul på det inte. Här kommer Jewel Giles. Ny trea. Den här gången från Evelyn Ovner. Vi skjuter. Julius är där och kladdar med händerna. Det blir förstås en foul. Vätterbygdens tredje redan. Efter mindre än 2 minuter ännu ingen foul i Högsbo. Borta laget i mannan. Och alltså hemmaledning så i början, 8-4. Goldman, Ovner, väldigt öppen för skottet där. Tar främre ringkanten. Och så har vi nu Fuente, CJ. Cassandra Jane heter de väl egentligen. Det är därför de kallas CJ. De initialerna är de båda förnamnen. Louis Novakson. Släpper fint i Perry och den här gången gör ni inga misstag.
Ja, vi får väl säga att Högsbo är ju naturligtvis en favorit i den här matchen. Skolman missar det skottet och så vänder vi spelet till Noaksson. Lägger i 2 poäng innan Sparks-försvaret ens hinner tillbaka. Den räddar de kvar Nofente. Perry som lämnar över till Noaksson. Perry som skulle ha spelat i Grekland den här säsongen. Tillsammans med Samantha Cooper som var i Vätterbygden förra året. I klubben Gianena, men Perry blev hemskickad därifrån på vad man har hört av ekonomiska orsaker. Att de inte hade råd att behålla hela sin trupp. Men Cooper är kvar och gör det bra. Du får väl återkomma till under sändningen och vi hinner. Sandra Karsten för Vätterbygden får en screen av Coleman. Släpper en fint över till Joel Giles. Bra spelat. Bra bollförflyttningar. 3 poäng av Giles. Ivaskevičiūtė lyckas med den attacken. Retur av Ovner. Då har vi Högsbos första foul. Den kommer på Courtney Perry, nummer 15. Ja, det var ju naturligtvis en fin grej att för Högsbo att man lyckades fånga upp Perry som var där och spelade i laget. Gjorde riktigt bra ifrån sig förra året. Efter det misslyckade Greklands äventyret. 12-10 nu till Sparks när Fitzpatrick sätter även det andra skottet. Så har vi en zon igen och det är som om högspelarna är lite konfunderade varje gång, måste ställa om i anfallsspelet. Ja, de kanske ska vara beredda på att det kommer omväxlande zon och man. Det blir ett stegfel för Sandra Karsten. Ja, då har vi lite byten då i Högsbo. Hanna Halilovic kommer in, nummer 7, och Ida Fredriksson 5. Nu ska vi se om det blir lite skytt utifrån här. För det är ju två normalt bra skyttar. Turnover från Ida Fredriksson och Nini Salmi nummer 5 som är inne för Vätterbygden. Tar den bollen, nu är den Giles. Ja, en fin pull-up av Jimmy Giles. 15-10. Får en screen av Heider och blir öppen för en trea. Så enkelt är det ibland. Ja, det var synd där att hon inte hittade tillbaka till Emma som poppade ut. Istället föredrog hon att ta ett avslut. Det blir i alla fall 2 straffkast för Joel Giles. Som är den andra amerikanskan här då som spelar på point guard-positionen. Ja, hon är ju den första därför att den
Den som var tänkt för det kom aldrig iväg från USA efter massa passproblem. Och nu har jag till och med glömt vad hon heter. Den första alltså. Sådär ja. Karsten, du går och vila sig lite. Det var Sjöqvist inne på planen, alltså Stranna Sjöqvist. Vänta in till Perry. Ja, hon har inte riktigt den där touchen ännu, Perry. Hon är lite ilsket, slår lite i bollen när Ninni Salmi är där och ser till att det blir en uppkastsituation. Och det blir Vetterbygdens boll då. 4 minuter kvar. Den första perioden i den här matchen är spelad av mellan Vetterbygden och Högsbo. Här lunkar vi fram lite sakta med Joel Johnson-bollen, Mara Fitzpatrick, som inte har kommit åt att skjuta ännu idag. Det är i dagsläget ligans bästa 3-poängsskytt. Mycket turnovers i matchen. Missar skottet, bra jobbat av landslag, den nyblivna landslagsspelaren Emma Johansson som gjorde debut. Fick spela ett par minuter i slutet på matchen mot Israel. Riktigt kul för klubben naturligtvis och för Emma i synnerhet. Bara 17 år gammal. Det är inte ofta sånt sker. Coleman och Perry emot sig. Väljer att skjuta. Träffar bara nät på utsidan av korgen den här gången. Vi har 17-13. Ida Fredriksson, Halilovic, reser iväg en trea. Och det ska hon ju göra den här gången med en lyckat resultat. Joel Giles vänder tillbaka, Coleman. Fitzpatrick. Som nu har Perry mot sig. Ett byte i försvaret. Han sätter amerikanskan i ny trea. '13 har vi. Ja då, Ida Fredriksson. Inte den gången heller. Ja, de är bra under korgarna, de här amerikanskerna, men de får inte riktigt i bollen idag. Men de är svåra att tampas med. Det är ju inga gigantiska spelare någon av dem. Ja, Perry är ju 1,88. Men Haider, sina 180 bara, är ju en spelare som naturligtvis har båda ju stora, starka och har mycket plats. Duger bra i den svenska ligan, kanske inte på en högre internationell nivå där man har mycket, mycket större spelare att möta på de positionerna, men här är det starka kort. Och när de kan spela tillsammans också så blir det ju en effektivare. Vi såg ju mycket av det förra året av high-low-spelet, det vill säga att den ena av dem får bollen ungefär vid straffkastlinjen där Haider nu skjuter sina två och hittar den andra under korgen. De spelar in bollen högt och sen lågt. Haider ser i alla fall till att det blir 15 poäng för hennes lag. Vetterbygden leder med sina 20. Nu ligger man på över hela banan. Högsbo som har flera bra försvarsspelare. Några av ligans allra bästa 1-1 försvarare i Nofuente som vi fick det priset förra året. Men Noaksson och Ida Fredriksson går inte av för hackor heller. Händer av Halilovic. Ingen tvekan om den faulen. Den såg domare Utter. Vi har 2 minuter kvar. Kommer nya byten.
Jonas Fredriksson skickar in Ivaski Bichute igen. Han släpper också in Louis Novaksson. Och det är nog Fuente och Eider som får gå ut. Karsten är tillbaka. Vi tar med Fitzpatrick i hemmalaget. Turnover igen. Alilovic med bollen. Släpper ut den till Novaksson. Vänder fint till Fredriksson. Står på rätt sida om trepoängslinjen. Alltså för att få tre poäng. Men det vill sig inte för Ida den här gången heller. Ja, det är som med Coleman. Hon skulle behöva sätta ett par stycken för att få det där flytet och självförtroendet igen. Fredriksson. Boom igen, tyvärr. Hilda Sjöqvist till Coleman som går mot Halilovic. Vars styrka kanske i dagsläget inte ligger i defensiven. Men inga poäng den gången. Hilda Fredriksson med bollen till Ivaskevichute. Försöker hitta Perry i mitten med låg passning. Den fångar Rövete bygden upp. Och Ivaskevichute får en fall då när hon försöker stoppa det anfallet. Lagfall. Nej, det är ju nu vi högst på. Betyder två straffkast för Sandra Karsten. En av två finsker i Vätterbygden. Kommer direkt från college. De spelar på ett universitet som heter Hofstra, ligger i New York. Har gjort ett antal landskamper för Finland. Massor på juniornivå, ungdomsnivå. Men faktiskt några stycken också i A-landslaget. Och i dagarna har vi fått ännu en spelare till den svenska ligan. En som har spelat seniorlandskamper för Finland. Helsingborg som har värvat Vardens Sara Rockanen. Som senast spelade i Benbibre i Spanien. Men det är en annan historia. Nu har Coleman bollen. Släpper ut till Karsten som fintar upp Halilovic fint. Men missar avslutet. Berry returen. Waxson. Och då har vi Selma Delibasic inne nummer 12 också. I Vätterbygden. Ger Emma Johansson ett par vilominuter. Selma har ju verkligen inte spelat mycket den här säsongen. Hon är vältränad, Selma. Har tränat hela sommaren och fullt med laget, men det har inte blivit så mycket spel. Och det är väl ingenting så där som hon... som hon önskar så hett heller. Hon ställer upp för laget. Gör det hon ska. Hon är också assisterande coach. Den blir som Novaksson. Louise skickar i 2 poäng. 5-poängsledning för Vätterbygden. När vi får en timeout av Jonas Fredriksson. Turnovers, 5 stycken på vardera laget så här långt. Ja, nu ska vi ligga på, för att vara nöjda på, ja, under 15 i alla fall. Det är inget snitt som lagen har idag. Vätterbygden ger bort bollen 16 gånger per match den här säsongen och högt på ännu mer, faktiskt 20. Jag har lite grann av de blivit tagna på sängen hög på av det här bytandet i försvar från Vätterbygdens sida. Vi får se hur länge när man laget orkar hålla stången. Hög på som alltså har en bra stomme kvar den här säsongen från förra året med Ida Fredriksson och Fuente, Perry, Vätterbygdens.
Och så finns ju också Elin Johansson och den andra Elin Fredriksson som inte har spelat ännu. Så har ju Heider kommit tillbaka och Noaksson tillkommit, och det är ju en spelare som Noaksson, alltså, som Kurt Fredriksson är väldigt nöjd med. Hon har presterat mycket bra för laget, fin tjej Noaksson, som alltså pluggade i Lund. Jag tror hon pluggade till sjuksköterska och blev klar då i våras, så sen var det ju handlade om var hon skulle spela någonstans, och det blev flytt tillbaka till Göteborg. Därifrån hon ju är, spelat i Kvarnby innan hon kom till EOS i ligan. Och det var väl på den tiden då Johanna Eriksson var coach där. Johanna som sen flyttade till EOS med samma uppdrag. Vi är igång med den andra kvarten nu. Inte alls timeout som jag yrade om nyss. Ställningen 22-17 när vi precis har börjat den andra kvarten. Noaksson med bollen för Högsbo. Heider spinar fint. Noaksson missar skottet, men där är ju förstås Perry och fångar upp bollen. Och det är än så länge ganska jämnt i returtagningen. 12 så här långt för Högsbo, 10 för Vätterbygden. Det är ju annars en gren där returtagningen, alltså, där Vätterbygden ligger bra till. Tar faktiskt näst mest returer i hela ligan det här året. Högsbo förvånansvärt lite faktiskt. Sett till platser i ligan så ligger de på 9:e plats där. 41 har de, med alltså 48 nästan för Göteborgsbygden. Ja, Selma missar där ett närskott. Noaksson missar på samma sätt hon, men den här gången gör Perry inga misstag. Ja, då börjar vi få en jämn match. Judas Kibichute får sin andra foul. Jajamensan. Annars ingen spelare med mer än en foul. Utom litauiskan. Men då har, så vitt jag förstår, fortfarande litauisk medborgarskap, men har ju varit i Sverige i massa år i Högsbo de senaste 8 åren. Men han var överens och sånt, tror jag. Sandra Karsten. Perry får sin andra. Och så har vi nya byten igen. Nofente kommer tillbaka. Och Ida Moberg är det väl? Jajamensan. Som coach Fredriksson har stora förhoppningar på. Hon har gjort stora framsteg sedan. Förmodligen, skulle säga, mest i laget, sa Jonas. Får vi se hur Ida kommer att klara sig på planen idag. I första året för Mobergligan. Ja, nu fick jag reda på att hon är lärare, Noaksson, inte sjuksköterska. Ja, titta. Där skickar hon igen trea, det första hon gör, Ida Moberg. Bra. Högt, högt har vi en högpåledning. Vi har gått 3-22. Jag som sagt lärare, Louise Noaksson. Det, som man sa i skolan när man inte visste något. Jag vet, men kan inte erinra mig. Emma Johansson vänder, spinner, går på korgen, missar. Ännu inga poäng för Emma, landslagsspelaren. Spelar vi en bollen ut till Karsten som missar. Joel Jals försöker med skott också. Salmi är på rätt plats som så ofta, tar returen och Vätterbygden får en ny chans.
Ja, den krånglar hon i, Georgian. Båda finskorna, Salmi och Karsten alltså innan där bollen går in till Perry i mitten i Veskovic-Jute, helt öppen. Och den får Perry fingrarna på, men den som kommer undan med bollen är Sandra Karsten för Vätterbygden. Vi har mindre än 7 minuter kvar, jämn match nu. 24-23 är ledningen hemmalaget alltså. Karsten missar. Och Giles faular. Hennes andra. Ja, Joel Giles kom ju alltså ganska sent hit till i Sverige. Hon blev ju stand-in när Vätterbygden behövde en point guard. Ja, det är bra. College-meriter är kanske inte den hetaste konferensen i USA, men det är årets spelare i sin liga där som heter Atlantic Sun. Haider går upp på halvdistans. Skjuter med Coleman i ansiktet. Coleman som faular. Coleman har nu 2. Hon också. Jo, hon spelade i Florida. I Florida Gulf Coast. Och de hade nått finalen i våras när allt spel avbröts. Hon spelade alltså årets spelare. Hade fina snitt, 16-17 poäng. Det är hon som har bollen nu mot Moberg. Som ligger på i försvaret. Fin vändning där av Gerl som får Moberg helt i balans och så överarbetar hon det hela och kommer upp med bollen genom Nofuentes. Vi har Perry som silar väldigt fint där i mitten, det vill säga skapar en position, en vinkel, passningsvinkel genom att sätta upp sin motståndare på ryggen. Snyggt gjort. Ja, som sagt, Högsbo med de här stora starka tjejerna inside, så kan man ju tycka att det skulle vara ett helt inside-baserat spel, men så är det ju inte. Trots att de har skjutit ganska klent alltså på treorna, så hör de faktiskt till de lag som skjuter allra flest per match. 24 stycken. Brukar vi ligga någonstans runt 20 de flesta lag med 26-27 som högst. 24 är mycket. Och förvånansvärt nog så skjuter de minst 2 av alla lag. Så det är faktiskt så att det skulle vara tvärtom. Men så är det inte. Och jag skulle nog säga att det här lite risiga trepoängsskyttet har kostat Högsbo segrarna både mot Alvik och Luleå, om man nu ska plocka ut någon enskild faktor som avgjorde det. Vi är igång igen med 6 minuter kvar av den första halvleken. Nu har vi Högsbo-ledning med 2 när Ebba Sjöqvist har bollen och den snor helt enkelt Nofuente från henne. Nofuente som går upp mot Tilda, missar den. Steals. Det är hon ju bra på, nu får jag inte. Utsedd till ligans bästa försvarare förra året. Vi är inkastet nu. Moberg i hörnet. Moberg till Ida Fredriksson. Bollen till Haider som gärna pepprar på utifrån trepoängslinjen också. Lyckades inte så bra denna gång. Coleman lämnar över till Ebba Sjöqvist. Moberg går bra över screenen där. Fint försvar. Ohner. Stark returtagare.
Bra på många saker. Ta med sig turer i Vätterbygden. Där och kikar om bollen så att tror jag Perry som får fingrarna på den och det är fortsatt Vätterbygdens boll. Hutt Fitzpatrick. Får inte några öppna treor men spelar väldigt fint in till Coleman som dyker på korgen och det blir inte en straffkast av det. Ja, hon är ju påpassad nu förstås, Maura Fitzpatrick, efter den röda fina trepoängsmatchen hon har visat upp. Idag har hon dock inte fått skjuta någon. Hon har för övrigt inte skjutit något skott. Fitzpatrick, förutom två straffkast. Men nu är det Coleman som är på straffkastlinjen. Och det gör hon bra. Och ser till att vi nu har helt lika ställning. 26 lika. Gjorda mål, så verkar det bli zon efter alltså gjorda mål. Sen blir det ett inkast för Högbo på kortsidan och då byter Vätterbygden tillbaka till Mannman. Då ska vi tveka lite. Här är i alla fall bollen. Alla andra står och tittar på. Då försöker vi göra någonting. Så blir det en foul på Ovner. Är det väl? Som får gå byta nu. Inkommer Emma Johansson. Två straffkast ska det bli för Heider då. Tre av fem så här långt i matchen för amerikanskan. Fyra av sex. Högsbo ligger på. Men Ebba Sjöqvist kommer upp med bollen. Vårt pressade av något förvänte. Hilda Sjöqvist. Syrran får ett öppet skott. Och så vänder man så där spelet väldigt snabbt igen. Och något förvänte får ju ingenting med sig i de där situationerna. Möjligen en foul där, men hon klagar inte. Dubbla Tilda Sjöqvist. Av Lo Fuente och Ida Fredriksson. Två fouls nu för Lo Fuente. Fitzpatrick med bollen. Den här gången kommer det trean från Tilda Sjöqvist. 29-27. Ida Fredriksson kommer inte åt att göra sina första poäng i matchen. Hon satt alla fyra skotten så här långt. Ja, det är lite självförtroende där som saknas definitivt. Ja, det är klart att de ska utnyttja de här fina 1-1 försvararna på som Högsbo har och det försöker de göra. Och där kommer Nofente och försöker ja, försöker möjligen ta bollen, men domaren bedömer det som att hon har tagit på handen på Tilda Sjöqvist. Och då är det inte mycket annat att göra än att sätta sig för Nofuente som har tre foul. Och det tänker ju inte Fredriksson riskera något, att hon får sin fjärde den här halvleken i alla fall. Tilda Sjöqvist med två straffar då. Moberg, Novaksson.
väldigt vad de får öppna skott i sitt transitionspel. Rättebygden spelare är stega tillbaka, eller vad ska vi säga, att Högsjö är bra på att vända spelet. Skicka bollen i korridorerna vid sidan av. 31-30. Ida Moberg med bollen. Ida Fredriksson lossar av igen. Nu då, nu släppte det. 3 poäng. Hilda Sjöqvist tar bollen. Charles, ja, hon är helt öppen i mitten där. Coleman, Heide backade av ordentligt. Hon väljer att skjuta till där då. Det går inte den här gången. Och så kommer det. Ja, den här gången är Betty Bilden spelare på plats. Heide tar sig in i mitten. Tyvärr skriver Jute. Får en turnover. Spelar fram bollen till Jewel Giles, och eftersom Ida Fredriksson då kommer bakifrån eller från sidan, gör faulen när det inte finns någon försvarare bakom framför henne, så har domaren Utter inget annat val än att blåsa en osportslig faul på den. Det betyder 2 straffkast. Det betyder också att Vätterbygden sen får bollen. Mm. 13 poäng nu för Jewel Giles. När hemmalaget är 1 poäng upp och så spelar in bollen på Älvsbos planhalva. Emma Johansson i den screensättningen bedöms ha rört på sig. Moving screen, offensive foul. Emma Sandra, det blir en liten paus för henne också nu. Då har vi Selma Delibasic inne på plan igen. Eider. Bra händer av Jewel Giles, men vad hjälper det när Vatkevichurte kommer från sidan, fångar upp bollen, lägger i 2 poäng och vi har 34-35. Hilda Sjöqvist vänder tillbaka. Goldman i mitten. Goldman missar. Moberg i turen. Johansson försöker gå baslinjen, vänder tillbaka. Spelar över till andra sidan till Fredriksson och så tillbaka till Johansson igen. Så får en screen. Då flyttar man bollen bra. Slutar med att Moberg skjuter, missar den. Och Vätterbygden har chansen att ta ledningen. Det gör de där genom Coleman. De får lägga i 2 enkla poäng. Coleman nu med 6. Och det är väl betydligt bättre än hennes snitt så här långt den här säsongen. Selma Delibas försöker försvara mot Heider, som dock får bollen över henne med någon form av minihook och 2 poäng. I den sista minuten är vi av den första halvleken och just nu högskoleledning med 1 poäng i en match som har inledningsvis dominerades av Vätterbygden poängmässigt, men som nu är jämn. Inspel igen. Bra bollförflyttning av Vätterbygden. 3 poäng av Giles. Billiga missar där av Högsbo. När Giles stormar fram. Tilda Sjöqvist, hon ska naturligtvis skjuta skottet och hon sänker det. Fyra poäng upp nu, sista anfallet. Den här halvleken går till Högsbo, som kommer se till att det inte blir några fler skott. Bollen hamnar hos Vätskevichute i hörnet.
Och därifrån kommer 3 poäng och vi har 41-40 därmed i den här matchen. Kul tillställning tycker jag. Lite växlande försvar från hemmalaget. Lite väl mycket bortkastade bollar, 10 så här långt för hemmalaget. Högsbo har lyckats hålla sig på 6. Vi har inga poängplockare förutom Joel Giles nu i tvåsiffrigt. 16 poäng har hon, amerikanskan, i Vätterbygden. Det är hon bäst på plan på med. Bättre spridning på poängen i Högsbo. Returtagning ska vi titta på. 24-18 till hemmalaget faktiskt. Ja, och fortsätter göra bra ifrån sig under korgarna. Hörrni, vi ska göra så här nu att vi ska byta några ord med ett par spelare. Jag hoppas att få tillfälle att prata lite med Elin Johansson i Högsbo. Och sen Emma Johansson i Vätterbygden. Men det kommer vi att göra när spelarna kommer upp från omklädningsrummet dit de är på väg nu. Så det blir väl om cirka 5 minuter någonstans. Strax innan vi börjar den andra halvleken. Så att vi gör så att vi tar några minuters paus först. Och när vi kommer tillbaka ska vi säga att det blir om 8 minuter då. Då ska vi göra ett par intervjuer strax innan andra halvleken ska börja. Och som sagt, 41-40. Ledning för Vätterbygden med 1 mot Högsbo Basket. Thank you.
som en flagga på ditt kvinnoskepp. Jag vill ha dig. Får jag komma ombord? Jag måste närma det. Det här rummet är som oceanen. Det där tunna flyget över höfterna. Jag måste ut och hämta luft på altanen. Och jag sa Emma, nu blev en landslagsspelare. Hur får fråga först hur det kändes att vara med där nere i bubblan? Ja, men det var en jättehäftig känsla verkligen, att bara få vara med i miljön. Och få spela några, tyvärr så kommer jag lite senare, men det var jättehäftigt att bara få vara med och träna och spela några sekunder. Ja, du spelade någon minut och det blev inga poäng, men du var inne där och tog en retur. Och ja. Det var väl kul? Ja, det var kul. Hör du, dagens match då, vad säger du om den första halvleken? Ja, jag tycker vi kämpar på bra. De springer väldigt mycket på oss, så vi måste springa hem snabbare. Och ja, de pressar väldigt mycket också, så att vi måste ha kontroll över bollen. Men jag tycker vi delar bollen väldigt bra. Ja. Ja, jag håller med. Ni delar bollen bra. De får lite enkla poäng där alltså när de vänder spelet, men tror du att ni kommer fortsätta med att växla försvar med landzon och man-man? Ja, det tror jag. Det har funkat bra. Vi måste bara ut på dem när de börjar sätta frier nu och vara mer aggressiva. Ja, lycka till Emma. Tack så mycket. Tack, tack. Ja, då ska vi se om vi får tag på Elin Johansson. Hon har inte kommit upp ännu från omklädningsrummet. Jag vet inte om Fredriksson har mycket förmaningar till sitt lag. Ska vi under tiden ta och höra vad coach Patel säger om den första halvleken medan vi väntar på Elin. Alltså coach Kromers Patel i Vätterbygden. Kromers, a couple of words about the first half. You must be pleased. Yeah, really pleased. Like I said at the beginning of my speaking to you, if we can play like we practice, we'll have a good solutions, and they're playing the way we're practicing. So, but the challenge is, can we keep it on for the whole game, not for just 20 minutes? What do you think will be important now in the second half? Now you surprised them with zone and man-man defense. What do you expect from the second half? I think they're going to be a little bit more aggressive. I think Alex Hyde is going to take a little bit more on. So we just got to make sure we're composed and keeping the areas that we want secure on defense and making them play in a different way. And then offensively gain clean looks. When we've got clean looks, we're in good situations, but we can't panic and rush because they're going to be aggressive. We've got to punish that aggression. Okay, thank you, Kromers. Good luck. Ja, det gäller att försvara de myter som vi måste försvara, säger Patel. Och det är vad det handlar om. Speciellt när Högsbo börjar skjuta bra, då blir det ju så att då måste man ta hand om både de stora i mitten och
bevaka trepoängslinjen. Ja, nu har vi Elin Johansson här. Elin Johansson säger jag. Ni är så många Elin i Högsbo. Fredriksson om ett S. Ja. Elin, först och främst, berätta om din status med skada och sånt. Jo, det går bra. Det har gått 8,5 månader nu ungefär. Jag beräknas vara borta i 14 månader. Och då är ju säsongen nästan slut. Så vi får se om jag hinner spela nästa säsong eller om jag ska vänta till nästa. Men jag ska spela i alla fall. Det har jag bestämt. Så tidigast egentligen om 4 månader alltså? Ja, jag tror att jag kommer kunna vara med och spela lite på träningar om 2-3 beroende på hur det går. Men det, jag tycker att det går väldigt bra. Så förhoppningsvis så, efter jul så ska jag nog kunna vara med lite mer på plan. Ja, men det är kul att du var ju med på uppvärmningen och allting sånt, så att du är onekligen på rätt väg. Ja, det är kul att få vara med så mycket jag kan. Jag tar ju det här som träning för mig själv, så det är kul. Men nu har du suttit och tittat på första halvleken från bänken här. Vad säger du om din hallagkamraters första halvlek? Ja, vi är ju inte nöjda. Jag tycker inte att vi spelar tillräckligt bra. Jag tycker att vi spelar... Vet du, men det gör det svårt för oss att spela zon. Så vi får inte användning av våra stora lika bra som vi brukar. Vi är väldigt dominanta man-man. Och vi kan inte riktigt förlita oss på vårt skytte i anfall. Men i försvar handlar det bara om att spela försvar. Jag tycker att vi spelar... väldigt ego i försvar. Så det är allt handlar om försvar. Ego alltså, att ni hjälper inte tillräckligt mycket och så, eller? Exakt, vi hjälper inte tillräckligt mycket och vi vet inte vilka spelare vi ska ta bort. Vi spelar alla likadant och det går inte. Vi behöver veta vilka som gör mål och vi behöver ta bort det. Kan du säga någonting om vad Jonas sa i halvtid då? Spela vårt spel. Spela basket. Energi. Spela försvar. Så kommer vi gå ur den här halvleken med glada miner. Tack så mycket Elin och lycka till nu med allt jobb för att komma tillbaka. Hoppas vi får se dig snart på plan igen. Jag hoppas jag också. Tack så mycket. Det är dags att börja tänka om för tiden rinner ut. Den kanske snart tar slut. Och jag vet att det vi bygger upp nu, det blir en dag det våra barn ska ha. Då är vi tillbaka i kommentatorsbåset. Jag hoppas att ni hann uppfånga de här intervjuerna som vi klarade av i halvtid. Det var ju ganska samstämmiga bilder där vi pratade med de respektive lägren. Lite överraskade, sa Elin, om Vätterbygdens byte av försvar. Vi kommer inte åt att använda våra stora lika bra när vi spelar mot zon, sa hon. Och det kan hända att de inte gör, men och det är ju så att du, spelar man zon så kan man ju täppa till där 3-sekundersområdet på ett helt annat sätt. Hon tyckte att de hade spelat lite mycket egoistiskt i försvaret och inte tänkt på lagförsvaret tillräckligt mycket, inte hjälpt varandra. Vi är igång med den andra halvleken nu. Med Vätterbygden ledning 41-40. Där får man in bollen till Perry. Finspelare Noaksson, mindre bra av Perry som är inte tillräckligt hög procent i underkorgarna, tycker jag, om jag ska vara kritisk. Ja, lite förvåning på läktaren här eftersom landslagsspelaren Johansson inte är på planen tillräckligt mycket, tycker man, på läktarna. Man vill ju se sin kjellgris spela mer. Emma fick 6 minuter bara i den första halvleken och hon finns ju inte där nu heller. Alltså Emma Johansson nummer 22 i Vätterbygden, som alltså matchas väldigt försiktigt.
På läktaren tycker de annorlunda. De vill se mycket mera av Emma. Vi får se hur mycket det blir i den andra halvleken. Vätterbygden spelar med... Ovner med Sandra Karsten Coleman som ska skjuta två, Maura Fitzpatrick och Kerry Jewel Giles. Högspå, samma femma som startar matchen, Noaksson, Ivaskevic Jute, Perry Heider och Nofuente som får bollen där. 43-40 efter de straffkasten, ja. Det ska bli väldigt intressant att se om Vätterbygden kan hålla stången här även i den andra halvleken. Nu får jag inte få en öppen trea. Sänker den. Och vi har lika. Joel Giles. Så kommer en screen från Coleman som får tillbaks bollen från Omner. Missar ordentligt. Nofuente kommer ut med bollen. Och så droppar man in bollen till Perry som var vidöppen, men hon skickar ut den till Noaksson för en i och för sig lika vidöppen trea. Louise missar den här gången. Karsten får chansen på tre. Tar egen retur. Och där visste hon väl kanske inte riktigt vad hon skulle göra. Det var definitivt inget skott som det bedömdes. För så är ju regeln om man gör någonting annat än uppenbart ett avslut, så ska det inte vara två straffkast i de situationerna. Och nog var det väl så att hon försökte passa bollen på slutet ut i hörnet. Nu får jag inte för en ny trea. Där sitter den igen. Nu har vi ett litet högst på kommando så här långt. Joel Giles, inte Coleman. Ja, det kommer mycket. Det kommer mycket fina lägen när man kan vända bollen på ett bra sätt. Missar så här långt. Heider har bollen nu. Heider gör det fint. Släpper ett skott på halvdistans. 5 poäng upp nu. Ja, Vätterbygden måste sätta sina skott nu för att man ska kunna matcha Högspå. Som faktiskt ser bra mycket tuffare ut i försvarsspelet i den här halvleken. Hon har fått en liten uppsträckning av Jonas Fredriksson, även om Elin menade att det inte var så. Ja, det blir Högspå av den. Fempoängsledning. Heider. Bra retur av Ovner igen. Joel Giles promenerar helt sonika in med bollen. Lägger i den. Kerry. Ja, missar hon två raka, Perry. Ja. Vad ska man säga? Den där procenten är ju inte vad den borde vara. Noaksson får ränna på bollen. Och i den kampen om bollen får Karsten foten på den bakre planhalvan. Och då dömer domarna bakåtspel. Ja, jag tycker kanske att Heider skulle jobba mycket, mycket mera inside än vad hon gör. Och där postar hon i alla fall upp, men får inte bollen. Hon går in till Perry på halvdistans och den trillar i den. Joel Giles spelar mot Ovner som går mot Perry, och det gör hon alldeles rätt i.
Zachary som har tre foul. Det är lite snabbare i fötterna. Coleman som är. Fingrarna på den bollen. Ja, fingrarna fick hon ju på den, för den gick över sidan och det fortsatte. Då har vi biten då i högkort. Så kommer det här med Vaskevichute och Perry som går ut med sina tre. Vaskevichute har ju försökt två. Perry har tre. I Moberg kommer in Ida och den andra Ida, Fredriksson. Novaksson. Novaksson stoppar Giles väldigt effektivt nere i hörnet. Släpper inte basen, hon går in i mitten. The Hider får fingrarna på bollen och får en block registrerad i formuläret. En liten höfttackling av Alicia Coleman. Tre fall nu för Coleman. Nej, förlåt, det var Ovner som fick det igen. Ja. Tittar man enkelt, Tider under korgen och Kummers Patel. Kort och bättre byggden tar då en timeout vid ställningen 47-52. Ja, jag pratade lite om Paris äventyr i Grekland. Det har aldrig blivit klar för den grekiska klubben, men gärna, men fick inte spela om det blev bortskickad. Men Samantha Cooper som var här i Betterbygden för över, hon är kvar i laget. Gör riktigt bra ifrån sig för övrigt, hennes lag leder det enda oavsett laget till den grekiska ligan, Giannina. Hon leder också skytteligan där nere nu, Cooper, i Storsin. Över 24 poäng snittar hon. Hon var ju bäst här förra året i det avseendet, hade då 20,9. Hon fortsätter att producera. Men det finns andra färgbekantingar nere i Grekland. Chastity Reed kommer ni kanske ihåg, en elegant lirare som var i Luleå för ett par år sedan. Och Lea Scott som spelade i EOS för två år sedan. Det var också i den grekiska ligan. Då har vi Selma Delibasic inne för Vetterbygden. Och vi har Tilda Sjöqvist nu på planen. Ovner på bänken. Selma som jag skjuta. Mycket tuffare försvar från höger på. Här är den andra halvleken. Hyder. Novaksson. Blockad av Selma Delibasic. Han får loss bollen till slut till Fitzpatrick. Fortsätter mamman. Inga byten av försvar där inte. Coleman sätter en screen. Foul, nummer 6. Moberg foul i den screensituationen. Ja, Ida Moberg. Hon spelar ju... Hon spelar länge i hög. Hon är en egen produkt, Ida Moberg. Hon var ju borta en hel säsong 2018-2019, och förra året spelade hon ju i ettan med högkort. Och nu alltså ligapremiär det här året. Bollen är fortsatt. Sparks. Litet grepp för bortalaget så här långt. Fem poäng upp. När systerna Sjöqvist byter av varandra i Vetterbygden. Hilda inne. Nummer 7. Också född 03. Som Emma Johansson, som vi fortfarande inte har sett skymten av här i den andra halvleken. Ninni Salmi, nummer 5, också inne. Stil! För högst på. Och nu får inte med bollen.
Bollen lobbas in till Heider. Han får med sig 2 poäng. Och dessutom ett straffkast. Ja, det där skulle man ju behöva se mer av från högspå. Sätt ett par lobbar nu in till Heider. Har en sån spelare där inne så ska man ju naturligtvis försöka utnyttja det på det sättet. Särskilt när Vätterbygden inte har någon stor uppställning inne. Det är 10 poäng upp nu för gästande Högsbo. När Joel Jazz har bollen för Vätterbygden, spelar till Antti Coleman som passar på Heider. Det blir en uppkast situation och det blir högboll. Och nu har vi ett byte där väl Coleman ska ut. Jajamensan. Så får vi se Emma Johansson på planen då. Fredriksson har bollen. Heider, som helt plötsligt är mycket mer spelbar in till Ida Johans Moberg, förlåt. Och det är väldigt snyggt, även en liten spelare kan ju posta upp där inne. Det gör hon ju med väldigt fint sätt, Ida Moberg. Nu jag förstår varför Jonas Fredriksson pratar så gott om en fin match av Ida Moberg. Fitzpatrick försöker attackera. Får bollen på eget knä som det ser ut och det finns möjlighet för Högsbo att utöka ledningen som just nu är 12 poäng. Ja, man måste stoppa blodflödet här nu, Patel, på något sätt. Blodflödet med Vätterbygden ögonsätt. Heider letar sig in. Missar den. Kommer i alla fall ut med bollen. Skickar ut den till Nopente och så vänder de bollen väldigt snyggt. Avslutas med att Ida Moberg skjuter från hörnet. Ingen lycka den gången. Karsten kör en pull-up. Bränner den. Elegant manöver av Nofuente. Som går baklinjen mot Sandra Karsten. Jaha, då går Heider ut. Harry in. Ja, kanske det är ett sätt för Jonas Fredriksson att spela en av sina stora en i taget här. Det är ju lite small ball från Vätterbygdens sida här nu. Ja, Emma är ju inne förstås. Emma Johansson nummer 22. Bättre matchup kanske för Högsbo på det sättet. Ja, han har inte riktigt kontroll på bollen, Emma Johansson, och då slutar med ett inkast för Högsbo. Perry tumlar bort bollen. Och det är ett 9 poäng på Perry så här långt. Hur är det? Sandra Karsten lämnar över till Tilda Sjöqvist. Det gör ju riktigt fint, Tilda Sjöqvist. 17-åringen i Vätterbygden. Så letar man efter Perry där inne. Hon får också mycket riktigt tag på den. Och när Ida Johansson, Ida Moberg ska släppa in den en gång till. Så letas den iväg av Vätterbygdens spelare. 11 poäng upp för bortalaget. Där blir de överrumplade av det inkastspelet. Alla tror att det ska hända just på den sidan där bollen är. Kommer Ida Fredriksson dykande rakt på korgen. Och då blir det inget annat val för Sandra Karsten än att faula.
ställningen 49-60. Rätta poäng upp nu, alltså för Högsbo. Ett hornspel. Tilda letar sig ner i baslinjen. Emma Johansson. Tillbaka till Tilda Sjöqvist. Spel mellan Norrträna i Västerbygden. Intrea. Tilda. Man tar 2 av 5 nu från 3-poängslinjen. Så ser vi om Noaksson klarar av. Nick. Bollen över till Spars. Det är inte samma sak. Hon, Noaksson, som har skjutit denna 5 nu från 3-poängslinjen. Tilda Sjöqvist med Ida Fredriksson mot sig. Nini Salmi. Ett bakåtspel igen. Bra match så här långt tycker jag av Tilda Sjöqvist ändå nummer 7 i Västerbygden. Spelar tufft i försvaret. Fast några fina skott. Har en bra speluppfattning när Heidel letar sig in och enkelt lägger i 2 poäng för Högsbo. Nämnda Tilda med bollen just nu. En hörnsuppställning där Emma Johansson hoppar ut. Släpper iväg en 3 och den sitter fint. Och så kommer den snabba spelvändningen av Högsbo. Och Vetterbygden hinner inte med i sin defensiva transition. Noaksson gör 2. Där går signalen. Ja, Salmi var tvungen att släppa iväg bollen där eftersom signalen för den tredje periodens slut gör. Nini Salmi som också har gjort en bra säsong. Det är en lagspelare, Nini Salmi. Hon det är en sån där som har förmågan att vara på rätt ställe och hela tiden göra rätt saker för att det ska bli det bästa för laget. Hon är ingen stor scorer. Väldigt snabb avslut. Vi gör det bra också. Salmi är ju den som har den bästa 2-poängprocenten i Västerbygdens 50. Har hon. Så det är alltså vartannat skott. Ja, jag sa ju det att det var andra gången Högsbo här och gästar Husqvarna då. Var det andra eller tredje året i rad de var med i John Bauer. Ja. Högsbo är en fin förening. En av landets största basketföreningar. Drygt 800 medlemmar vad jag förstår. Och ett normalår när det inte är ett coronaår så har de ju fina intäkter av den stora turneringen Göteborg Basketball Festival. Den har de ju arrangerat sedan faktiskt 1979. Senast den spelade så alltså förra året var det över 600 lag och mer än 5000 deltagare. Stort event som jag vet många i basket-Sverige ser fram emot som en säsongsavslutning. Och väldigt inkomstbringande för Högsbo. Men inte i år. Men man fick ju lite plåster på såren där. Man fick dryga 2 miljoner tror jag av RF-pengarna i den första potten som delades ut. Fin förening som sagt. Och där den är ju väldigt präglad av Fredriksson förstås. Spelare och som ledare. Men inte bara dem. Många andra som gör en stora och fina insatser i den klubben. Kul att de är tillbaka i finrummet. Vi ser om vad de kan göra med sitt herrlag också.
Spelet är igång. Vetterbygden har bollen. Ninni Salmi tar bollen till korgen. Lägger i 2 poäng med vänsterhanden. Inte blixtrande snabb, men det är effektivt. Bort till Perry. Novakson kommer runt screenen och så spelar man en fin pick and roll med Perry. 11 poäng upp. Före Högsbo naturligtvis. När Tilda Sjökvist har bollen för hemmalaget. Nora Fitzpatrick kommer av en screen. Emma Johansson som bör vända sig mot korgen och se vad hon ska göra. Men hon släpper ut en till Lilla Sjökvist som missar 3:an den här gången. Ja, man skulle vilja säga Emma Johansson ta, hon är ung fortfarande, men ta ännu mer initiativ. Ninni Salmi gör en fin stil där och blir blockad av Heider. Ja, lite mer ego av Emma Johansson tycker jag. Det är det som fattas lite, att hon ska börja producera mera poäng. Och hon måste ju ha den där instinkten att hela tiden vilja göra poäng så fort hon får bollen. Och då går det inte att titta bort och leta efter en passning det första man gör. Men hon är ung. Vi kan inte begära allt av henne igen. Tilda Sjökvist får en fin skin av Emma som får bollen där. Och avslutar med vänster hand. Missar den här gången. Det är klart att hon ska ta det skottet, Emma. Bra spelat mellan 0-3-arna i Vätterbygden. Nu får jag inte till Noaksson för Högsbo. När Heiden får bollen som vanligt, som så ofta utanför 3-poängslinjen. Så kliver hon bakåt istället, Heiden, istället för att gå in och jobba på returen. Och då hamnar den hos Vätterbygden som dock orsakar en turnover åt sin sida. Lite här var ju betonat där sista sekvenserna. Nofuente nu, när Heider håller undan med armar och allting där, så att Nofuente får ett öppet skott. Den sitter ju. Nu har vi 14 poäng upp för borta laget. Strax under 8 minuter kvar av den här sista perioden. När Ninni Salmi släpper den till Emma Johansson, Patrick, Jewel Giles. Och där skjuter de väl Emma på halvdistans. Strax innanför 3-poängslinjen. Missar den här gången. Emma på fingrarna på bollen så att den hamnar hos Vätterbygden. Giles kan gå upp. Gör det fint. Nu har tillbaka bollen. Efter 3:an. Salmi kommer ut med returen. Och nya poäng för Kerry Jewel Giles som nu är uppe på 22. Vätterbygden skulle börja fundera på att överge den där taktiken med zonen där. Det är klart att man som sagt, man täpper till lite bättre i mitten, men Högsbo spelar inte så stort nu och de måste ju spela lite mer, lite tuffare Vätterbygden i försvarsspelet. Ligger under nu med 10 poäng. När Nofuente sänker en ny 3:a. Och hon är vid 20 nu. 21. Den här gången vänder Vätterbygden spelet snabbt. Och Shanti Coleman får nöjet att lägga i en 2:a. Och en turnover. Ja, lite känning kanske nu igen då. Vi får se. Det här blir ett viktigt anfall. Poäng underläget är nu 9 för Vätterbygden. Vi har under 6 minuter kvar. Avgjort behöver inte alls vara på långa vägar.
Jewel Giles. Bra kroppfint där. Tyvärr missar hon. Resulterar istället i en foul för Ovner. Ovner som nu får sin fjärde. 5 poäng bara på Ovner så här långt. Ja, det har ju blivit så att med fler och fler avslut för amerikanskarna så blir det inte så mycket kvar för Ovner. Det är på sätt och vis synd. Hon brukar ju vara en spelare som producerar bra när hon får mera boll och möjlighet till avslut. Men det är ju så där. Det finns ett visst antal skott och alla ska ha i alla fall vissa sin beskärda del av. När det gäller ytterligan så den dagen så ledde ju Paula Julin den länge i början. Och inledningsvis så var det ju så för just Alvik som hon spelar i då att de hade ju spelare borta då i den juniorn spelat och ytterligare någon, det var väl Kenneth James va? Då blev det han ju väldigt mycket avslut hos Paula Julin som inte får lika många och därmed sjunker ju också procenten när de andra är tillbaka. Det gäller att hitta balansen i anfallsspelet som coacherna pratar om. Alltså att olika former av avslut. Att man inte bara gör en fart, en spelare, att man inte bara skjuter treer eller tvåer eller halvdistans. Utan man får det till en bra mix helt enkelt. Och vad gäller Vitterbygden så tycker jag nog att när Nofuente gör en fin tid där att Ovner borde få mera avslut. Se hur många hon har haft på den här matchen. Det är sannoliken inte många. 4 så här långt. Ja, turnover för Vetterbygden i den förra sekvensen och 2 straffkast för Nofuente som nu är uppe på 22 liksom den amerikanska kollegan Jewel Giles. 13 poäng upp nu, 23 poäng för Nofuente. Som där är nära, väldigt nära en ny stil. Ja, de får den också. Spelar snabbt. Och bollen landar hos Vaskevichute. Heider Ohner sitter i returen. Ja, det är fortsatt högt på boll då. Den pekar i deras riktning. Spelriktning. Fina händer av Giles. Ja, den skulle hon ha behövt gå i för att det skulle bli jämnare match av det hela. Det får hon inte. Berg till Nofuente och Ivar Fredriksson som inte är på skotthåll riktigt spelar därför ner den till Moberg. Heider tillbaka till Fredriksson och så ser Coman den passningen och bryter den. Med 7 sekunder kvar på skottklockan för Högspå. Ivar Skrivichute. Bra jobb av Ovner. Försvaret, Ovner som har varit utomlands väldigt många år innan hon kom tillbaka till svenska basketligan. Hon gjorde ju när hon var riktigt ung en säsong då för Järfälla som var uppe där med Johan Persson som coach. Så
Sen försvann hon ju till college, var där 4 år, jag tror 2 år sedan i England och 1 år i Tyskland innan hon i år kom tillbaka. Ja, de där bollarna måste nog i. Bra händer igen av Childs, som har varit Vetterbygdens klart ledande spelare när Rebba Sjökvist får chansen att släppa iväg en trea. Fittberti kommer inte åt returen när han hålls hög på i Baskevicute. Nu får Ente använder en skinne från Heider som poppar ut. Gör den där karaktäristiska finten med kroppen. Missar, tar egen retur som hon så ofta gör. Tar sig för åt vaden eller någonting sånt, ja, ser det ut som. Frågan är om det är lite kramp där på Heider eller om hon fick en smäll. Sträckte sig. Ja, det ser ut som lite krampkänningar för Alexis Heider. Ja, sånt gör ju ont. Rackarns ont om det är det. Ida kommer ut med lite förfriskningar till henne. Så jag kan fortsätta spela. 3 minuter kvar, lite drygt. 13 poäng upp. Ja, hon ska tydligen stanna på plan. Alta gör hon. Det är Huran, Heider, men hon ska skjuta sina straffkast. Missade av Heider, som därmed har 4 av 9. Det är ju en klen straffkastprocent. Nu går den i alla fall och byter då. Så in med Perry igen. Perry med sina 3 foul och 11 poäng. Men som sagt, 5 av 12 på underkorgen där praktiskt taget för kick. För Barry. Emma Johansson, chansen från hörnet. Goldman fångar upp i turen. Bra! 2 poäng. Samtidigt foul nummer 5, Ida Fredriksson. Ger Ashanti ett extra bonus. Se om man kan förvalta bonuskastet då, Goldman. Så ja. Som. Ashanti Coleman. Stil av Ashanti Coleman. Kan vara en viktig sån i det här läget. När högskoleleder med 10. Hon går själv för avslutet. Perry tar i turen. Spar 24 Ashanti Coleman. Coleman och Emma Johansson är där. Men inte bättre än att Coleman får en foul i den sekvensen. 2,5 minut kvar, för de är lite mindre. Och Vetterbygden, spelarna är just nu mamman. Hedgar försöker hon göra Emma Johansson, men Veko kommer ur den. Bra balans fortfarande i försvaret. För Vetterbygden, bra jobb där och det blir en 3-sekunders avlåsning på Tip Perry. Och får de chansen igen då, Vetterbygden. 2 minuter, 10 poäng. Ja, omöjligt är det inte. Men svårt. Fitzpatrick med bollen. Joel Giles gör någon form av floater. Den fångar Coleman upp. Får inte chansen till 3 poängspel utan 2 straffkast då.
Ashanti. Ja, det som skulle behövas är nu naturligtvis är en två satta straffkast och sen en kraftfull press från hemmalagets sida. Det blev intet av det och dessutom retur för Perry. Nu Noaksson med bollen. Nu kan man ju fortsätta spela på klockan. Man försöker dubbla Nofuente i hörnet. Får loss bollen till Ida Fredriksson. Men Giles snor den helt enkelt. Bra händer om den flera gånger nu. Jonas Fredriksson tänker använda sina timeouter vid ställningen 76 till hans lag och 68 för Vätterbygden. Ja, det här, nu är vi igång alltså efter det här landslagsfönstret som varade i 2 veckor där Sverige alltså spelade bara en match i EM-kvalet. Men med en så stor framgång alltså mot Israel i lördags. Fint genomförd match av det svenska laget som var väldigt särbetonat. Men riktigt hedervärda insatser av egentligen alla spelarna i laget. 6 rookies ställde ju Sverige upp med. Och mycket ansvar hamnar ju då på de mer etablerade spelarna. Och det tog de ju fullt ut. Välde Brinkarna och Klara Lundqvist och Fontaine i spetsen. Gediget jobbar på Lina Hester och Elin Gustafsson som fick sin första landskamp. Men alla fick lite speltid på slutet där, vilket var kul. Bra laginsats av Sverige där i den matchen. Och nu är det bara en match kvar mot Kroatien. Då ska avgöras vem som vinner gruppen. Då är vi inne i den sista 1,5 minuten. Heider som jag tar upp bollen på bakplanen. Och det har gått 8 sekunder innan man kommer över halva plan. Då får motståndarlaget bollen. Det är bonus här för Vätterbygden som gjorde vad de kunde här i försvaret för att störa. Lyckas de inte riktigt fint med. Men det behövs mera sånt nu. 1,25 kvar, 8 poäng ner. Något får jag inte genomskåda den. Det blir en turnover. Hon får vänta för att förvandla sig själv lite grann där för att hon missade den, men hon får skjuta 2. Ja, då tar Krumish Patel timeout. 10 poängs underläge. Ja, det här med landslaget, bara för att återgå till det då, en snälla och en fin insats som sagt av Sverige. Och man vann ju med 13 mot Montenegro på hemmaplan och har alltså råd att förlora med 12 hur som helst där nere. Men det ska väl kunna bli en svensk seger, hoppas vi. Och även om FIBA inte har meddelat att Sverige är klart för VM-slutspelet så kan man ju räkna ut att det faktiskt är så, därför att minst fyra av de andra grupptvåorna kan inte komma upp i 3 vinster som Sverige har. Det är ju så i 4 lagsgrupperna att man tar bort det sist placerade laget. Jag ställer man så att det är 9-3 lagsgrupper. I Sverige är det definitivt i EM. Belgien är också kvalificerat, men rent matematiskt
är det väl bara de två, så vitt jag vet. Solman har bollen. Tar bollen hårt i korgen. Faulas av Noaksson. Expostspelare nummer 12. Dryga minuten kvar nu då. Noaksson. Kunna ta chansen igen. Förra gången missade hon båda. Nu ska vi se. Det var bättre. Bra Coleman. Och då är det helplanspress som gäller. Men tydligen inte på bollen. För Coleman är inte med där. Som ska försvara på Eider. Försöker man dubbla och då går bollen till Eider som blir fri. Och så en ny stil av Jewel Giles. Och så är vi nere på 6 poäng. Skulle gå vidare. 50 sekunder kvar. Hon tar minsann bollen igen och får in den till Karsten som tappar den över kortsidlinjen. Oj, oj, oj. Här hade man ju. Om inte högst på i gungning så i alla fall lite darrighet. Ja, det hade kunnat bli 4 poäng ner där. Chansen hade fortfarande funnits. Ja. 6 poäng ner nu. I de sekunder som återstår. Om vi tittar på hur det ser ut för lagen framöver. Så ska Högsbo spela hemma nästa vecka. Nästa lördag. Mot Eos. Som ju har startat säsongen på ett fint sätt. Tillsammans med Uppsala varit kanske lyften så här långt. Vi ser framåt vårkanten. Det kan ju hända att båda de lagen ligger bra till för att få smårets lyft eller utmärkelse. Om det nu delas ut till ett lag, vilket jag förstår, så kan det ju delas ut till en spelare. Eller så. Vätterbygden har ett stenhårt program. De har Luleå borta nästa söndag. Sen möter de turordning Alvik och A3. Det blir hårda papper för Västerbygden. Okej, 44 sekunder kvar. 6 poäng upp för högt och som har bollen på den främre planhalvan nu. Då spelar Ida Fredriksson som spelar in den 25. Jagas frenetiskt av Vätterbygdens spelarna. Berry tar bollen till korgen, misslyckas. Eider tar sig åt benet igen. Och då visar domare Utter. Alva Eider. Som då får gå och sätta sig. Är det en ny timeout då? Nu ska Kummers Patel bestämma vad som ska hända efter de här 2 straffkasten som ska skjutas. Ja, det är ett väldigt timeoutande ibland i slutet av matcherna när man har möjlighet till det. 2 av de 3 timeout som man har då på under den andra halvleken får ju tas inom de sista 2 minuterna. Då får man ju bestämma om man vill ha bollen på den rakare eller främre planhalvan. Här råder det väl ingen tvekan om att Patel vill ha bollen på den främre planhalvan. Eftersom man inte vill spilla tid på att föra upp bollen. Allt är möjligt i botten. 27 sekunder kvar. 27 sekunder kvar av matchen. 6 poäng upp. Bara Fitzpatrick ska göra inkastet för Västerbygden. Hon har med sig Coleman på planen. Emma Johansson, Sandra Karsten och Kerry Jewel Giles. Bodner och Giles ställer nu upp ner i hörnet. Vi får se vad som ska komma. Är det kanske Giles som ska få bollen till slut? Ja, det är det. Och ett snabbt avslut är ju helt enkelt ett måste nu. Bollen kommer till Emma Johansson, tillbaka till Giles. Och Coleman från halvdistans. Det är bra.
Det är mer avslappnad nu, Knut Coleman. Rökbo får inte fram bollen. Utan den slogs av Coleman. Och foul av Novak Samuel. Ja, det blev lite dramatiskt här för Knut. Han fyra poäng ner nu. 6,6 står matchklockan på. När Coleman ska skjuta två. Coleman som har gjort sin överlägset bästa match i ligan så här långt. Ja, den trillar ju den med. Tre poäng ner nu. 18 poäng för Coleman. Ja, det är ju på de nivåerna som man förväntar sig att hon ska ligga. Kan göra det till en tvåpoängsmatch. Och då är allt möjligt på 6 sekunder. Heider med bollen. Spelar in till Perry. Och Jewel Jarsch gör naturligtvis det hon måste göra. Hon stoppar klockan. Sätter Perry på linjen. Med mindre än 2 sekunder kvar. Och hoppet står naturligtvis till då att Perry missar. Minst ett. Och någon time out har han ju inte kvar Patel. Så att det hon skulle behöva missa är, ja, det har hon gjort nu. 2 poäng upp för Högsbo. Inte mycket tid att vinka på för att få upp bollen. Se om det behöver skjutas en 2 eller en 3. Det måste bli en 3. Och det kommer man inte att hinna som det ser ut nu. Där hon släpper i alla fall bollen. Och gör vad hon kan, Terry Jules. Där går signalen. Men vi har en match som slutar. Match som blev dramatisk till slut. När man nästan trodde att den var förlorad för gott. Vi ska dela ut för Vätterbygden. Så kom man tillbaka och lyckades faktiskt skapa riktig nerv i det här på slutet. Ja, jag vet inte vad ni säger, men jag tycker nog att det var en överraskande bra insats av Vätterbygden. Det var inte långt från en seger mot starka Högsbo. Som ändå gör det jobbet som de ska göra. Vinner matchen, men inte med mer än 3 poäng. Vi kan notera att Kerry-Ewell Giles kom upp på 26 poäng och Ashanti Goldman 19 för Vätterbygden. I Högsbo blev det 25 poäng för C.A. Nofuente i den här matchen.